nollgående i höjd med Åbromotet. Skott har avlossats och flera bilar brinner enligt uppgift, okänt om det är några skadade. Vi har även fått in uppgifter om att rånarna kommer att skjuta väktarna om polis kommer till platsen. Helene, kom igen nu för fan. Ola, du också. Kan du inte komma och dansa lite med pappa? Sätt, Frank. Vad fan, Davoda, ta med dig grabben upp. Vi vill festa här för fan. Dö, Cola Zero, guacamole, lite tacos. Kom igen nu för fan. Skärp dig. Dö, hör du dåligt eller? Ha? Är det klart som fan det är jag, Falk. Nej, inte fågeln. Johan Falk, FBI. GSI menar jag. Skitsamma för fan, nu kör vi. Jag såg Seth och Davoda gå tillsammans in på Park Lane igår. Om inte vi agerar jävligt snabbt, då ligger Frank jävligt illa ute. Nej, Frank hade ingen lista. Han stod utanför push som en jävla vanlig han nu. Kör en happy meal till Ola också. Men du, ingen jävla leksak bara. Kom igen nu, vad fan. Det är fredag för fan. Vi rev ju stället. Tack vare er. Jag älskar er. Fattar ni?